Idag är en fin dag på Nordsjön. Det regnar bara en lätt. Och det är inte så kallt här. Men fan är kanske kallt. Men jag vet inte, för jag svammer inte. Jag är bara på kajak. Kan du, du kan inte se här. Kajak. Och jag har regnjacka och en boxer. Så jag är bara en liten våt. En liten våt här. Det är en fin dag idag. Fint. Väldigt bra.